Varför är jag nervös? Jag gör också det. Jag är skitnervös. Då ska vi se i EC Dance Crew, varsågoda. 6, 7, 8, 9, 10, 20. Ja. Kom igen nu, kiddos. Yes. Hej, hej, så. Hej, hej. Hej, hej. Amanda. Oj, oj, oj. Det är Emilia. Maxus. Välkomna in på... Oj, ja, det fortsätter. Det slutar inte detta. Och det kommer mer. Tova. Tova. Och Emil. Emil. Flest antal människor på scen. Hur många är ni? Vi är 29 stycken. Oj, bra! Då har ni lust att presentera er. Vi heter EEC. EEC? Ja. Och var kommer ni ifrån? Vi kommer från Eslöv. Skåne. Ja, bra fanclubs i salongen. Vad skönt. Lite bra stöd. Okej, okay, och vad sysslar ni med? Vi dansar. Vi är som en jättestor familj och har alltid varit det. Dansen betyder glädje och att man kan vara en stor familj och göra saker tillsammans. Vadå, vi är största gruppen av oss har haft här. Vi gör dem senare. Ja, senare kanske det räcker. Vårt nummer handlar om vänskap, gemenskap och att man ska respektera andra för dess olikheter. Vi ska ha jury med stopp. Ja. Bra. Ni har 2 minuter på er. 2 minuter som kan förändra allt. Så att njut nu. Ja, tack. Gud, och alla skrattar också samtidigt. Ja, det är en underbar energi i gruppen. Måtte detta vara bra. Du var glad. Snyggt. EEC, vilken jädra audition. Tack. Alltså det går ju inte, det är det här det handlar om. Det går ju inte att titta på er och inte vilja dansa själv. Tack. Och jag tänker att det är det som ni vill förmedla ut i Sverige. Ja. Underbart det är med dans. Jag är jätteimponerad av er som grupp. Vem man än tittade på så var det lika skarpt, samma uttryck och samma glädje i dansen. Bra jobbat! Tack! Ja,
Nej, men sen har vi ju tvåan i Let's Dance, ja, men, som sitter här. Sluta. Just det. Det har vi ju, som ska bedöma det rent tekniska. Är du okej? Du behöver vara jätteglad. Jag har sett mycket dans här, men jag har nog aldrig känt den gemenskapen som ni förmedlade. Alltså jag blev också väldigt rörd bara av att se era glädje tillsammans. Och jag är också uppvuxen med att dansa i dansskolor, och det betyder så otroligt mycket. Gud, jag blev verkligen så glad. Oh, superbra jobbat. Tack. Sarah. Jag blev väldigt berörd av att se er. Man påminns om när man själv var den åldern. När man då hittade en sån här grupp, om det var teater eller en kör eller en dansgrupp, så hittade man en familj. Och man hittade ett ställe att vara där man kunde vara sig själv. Och jag ser det i er, och jag känner, må låta pretentiöst, men jag känner hopp för framtiden. För om ni är framtiden, då är framtiden vacker, och den är ljus, och den är fylld med kärlek. Tack så mycket. Då ska vi ta och rösta. Dans är en sån stor del av det som jag arbetar med som regissör. Och jag ser framför mig att jag kommer träffa och få glädjen att arbeta med så många av er i framtiden. Och det ser jag så mycket fram emot. Frågan är om det här är vad vi söker i programmet Talang. Och ja, det är klart det är. Det är ett jättestort ja ifrån mig. David. Alltså, Eslöv är ju flera gånger framröstad i Sveriges tråkigaste stad. Så ni gör en otrolig insats. Ni får ett stort skånskt ja från mig. Bianca. Alltså, vet ni vad? Det här programmet går inte bara ut på att ha liksom enorm talang och kunna vara bäst på det man gör, utan det går ut på att underhålla, sprida glädje och bara förmedla så fin energi. Och det gör ni verkligen. Ni ska vidare, självklart. Det är ett stort, stort ja ifrån mig. Åh, Sarah. Jag hoppas ni är förebilder för en massa andra ungdomar ute i Sverige när vi självklart ger er fyra rungande ja! Bra jobbat, GEC! Vi ses igen! Men gud, vad bra! Det var inte 29 individer som stod där ute, utan det var en stor dansgrupp som tillsammans gjorde ett nummer. Så vilka underbara begåvningar. Åh, herregud. Ja. Har du haft så många? Jag vet inte, men blir man inte glad av det där, då blir man inte glad. Så att,